It's not first long match mot Sirius. Ja, hur det kan bli. Vad förväntar du matchen? Nej, själva matchen förväntar jag mig väl inte så mycket alls. Jag tycker att alltså, när matchen kom till här med syftet, så tyckte vi syftet var så häftigt. Så vi tyckte att vad bra, då kan vi bryta av försäsongen med att spela lite match. Och det är det vi har gjort. Och nu blir det så att de som inte spelar, de får köra. Vi har mycket skador. Vi kommer från en tuff säsong. Så att de som inte spelar, de får köra sitt träningspass på fredagen. Och så får de som spelar sitt fyspass på lördagen. Och så ser vi till att göra någonting väldigt bra av det. För vi vilar syftet så mycket. Hur viktigt är det att jobba mot mobbing? Jag tycker att det är jätteviktigt. Alltså jag tycker både skolan och idrottsföreningarna, vi skulle kunna jobba ännu tajtare och ännu tydligare med hur vi vill att det ska vara. Att vårt ledarskap för alla lag ser till att, vad heter det, jobba med det här. Så tror jag det skulle kunna minska. För det pågår mobbing och det är märkligt. Vi har ju de flesta spelarna i våra klubbmiljöer och i skolorna. Det borde ju naturligtvis inte få ske. Så att jag tror att ett samspel mellan skolorna och idrottsföreningarna skulle kunna göra det ännu bättre. Och ännu bättre för ungdomar att få lugn och ro och få vara den de är och vill vara. Så att jag tycker vi har mycket mer att göra här. Vilket ansvar har föreningarna för det här? Ja, men det är klart att vi ska vara med och ta ansvar. Vi pratar ju om våra värdeord hela tiden och jobbar med det. Då tycker jag vi ska vara duktiga på att jobba med det i våran vardag som sker varje dag i lagarna. Se till att verkligen ta upp sådana frågor på agendan. Vid varje träningstillfälle mötas och prata om gruppkemi och hur viktigt det är att alla får synas och alla får vara den de är. Så att där har vi ett jättejobb att göra. Och att man ska sen ta med sig det som sker från mig som är gammal. Nu är det ju så att när de går hem från skolan eller går hem från träning så fortsätter ju aktiviteterna på nätet, vilket jag var befriad ifrån. Och det måste man ju komma ihåg, att jag kan inte vara någon annan än när jag är i laget, när jag är i skolan eller på nätet. Jag behöver uppträda likadant mot alla, kompisar, klasskompisar etc., etc. Även när träningen är slut. Där tycker jag vi har jobb att göra. Men om man ser till matchen då, Storvreta Sirius derby, det är väl alltid hett? Det är alltid hett. Nu blir ju matchen lite annorlunda den här gången när syftet är som det är. Och kul att få göra någonting annat och lira. Så att jag tror att den hetsen tror jag inte blir så stor den här gången. Men ändå härlig match. Ändå härlig match.